Välkommen till Snabb Gaming. Vi är tillbaka med lite Cooking Simulator. Glöm inte att titta på de andra två avsnitten efter det här. Men nu hoppar vi in direkt. Jag tänkte att vi ska pröva det här moderna köket. Inget kan väl gå fel i ett modernt kök. Vi får väl se. Okej, då är vi inne. Så det här är vad som kallas för ett modernt kök alltså. Det är väl helt okej? Nej, men titta vilken utsikt. Varje kocks dröm är att laga mat bland skyskrapor. Synd att man inte kan gå ut på balkongen bara. Ja, får väl njuta av utsikten från mitt köksfängelse istället. Vad är det här då? En telefon? Ja, det är borgmästaren. Hallå där min vän. Du kan säga åt folket att göra sig redo för den bästa middagen de någonsin kommer att äta. Och sen kommer jag köpa hela den här stan. Ursäkta, vem är det jag pratar med? Vi har en kamera här också. Vänta, kan jag använda kameran för att ta en bild på kameran? Vad säger man till det? Bort med dig. Vad är det här då? Hej, åkte telefonen tillbaka av sig själv? Låt mig testa en sak. Iväg! Nu då? Sjuk magnetfunktion. Kom med lite här. Vad ska vi göra av dig då? Kan du ta det ut från en mikro då? Finns bara ett sätt att ta reda på det. Och så stänger vi luckan. Du får grillas lite där inne medan jag ska testa en sak. Okej, vi bara ställer mig så att jag ser mikron och telefonhållaren. Du skämtar. Jag måste kunna överlista den på något sätt. Kan du ta det ut från en kyl då? Alltså, ja, jag känner att jag inte kan fortsätta med spelet förrän jag löst det här. Ge mig en minut. Okej. Telefonen ligger nu under en kastrull med några tallrikar ovanpå. 3, 2, 1. Men vad fan? Kolla, vår första order. Biff stroganoff med smör i fusilli. Fusilli. Köttpasta helt enkelt. Det fixar vi. Vad ska vi se? Tomat, lök, pasta, svamp, kött, persilja. Okej. Ge mig en kastrull. Och så går vi hit. Hämtar... Vad var det vi behövde nu igen? Man kanske kan... Okej. Tomat, lök, pasta. All right. Ge mig lite tomat. Och lite lök. Vad har vi pastan då? Där! Fusilli. Ja, det är rätt. Och jag har ingen aning om hur man säger fusinelli. Så där. Nej. Nu åker allt ut på golvet. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Upp med dig. Såklart så är den tom nu också. Värdelösa fusilli. Nåväl. Då blir det pasta penne istället. I med er. Så där. Sen var det svamp. Kött och persilja. Vi ska ju steka allt på någonting också. Lite svamp på det där. Köttet har vi här inne antar jag. Beef chunk. Det låter bra. Sen persilja. Oh, det finns ju ingenstans. Nej, det är dåligt. Då blir det broccoli istället. De har ju faktiskt samma smak. Grön smak. Sen behövde vi vatten och kycklingbror. Bror. Ej, bror, kom. Jag vet att det heter buljong. Jag har faktiskt varit kock i flera minuter. Bäst att stänga dörrarna här så att ingen miljöaktivist sätter sig framför kylen och protesterar. Vatten har vi här i kranen. Det är lite häftigt faktiskt. När jag var liten fick jag bara dricka regnvatten från diverse pölar utomhus. Men, det blev en människa av mig också. Då fyller vi upp kastrullen. Jag tycker det går ganska bra än så länge. Kastrullen placerar vi på spisen. Sen kanske vi bör hacka köttet lite. Bara lite. Sådär. Och så sätter vi en timer på 5 minuter. Det borde räcka. Gå ingenstans. Vad behövde vi mer då? Klarifierad butter. Smör alltså. Det borde vi kunna hitta. Smör. Smör. Är det här smör? Nej, det är en blåslampa. Men med denna kan vi tillaga köttet. Händer ens någonting? Värdelöst. Ska vi se. Smör. Här var det ju. Jag får be om ursäkt helt enkelt. Jag brukar ha mitt smör i kylen. Inte på hyllan. Stod det mycket man skulle ha då? Nästan en liter smör borde ju räcka. Jag gillar inte tickandet från den här alltså. Sådär, ett mindre problem. Och blåslampan känns lite farlig när den ligger här. Sådär ja. Då kan vi börja lägga upp. Svamp. Köttbiten. Soppan kör vi. Nu är timern klar också. Vi kör på med resten nu. Mina gäster börjar säkert bli otåliga. En liten pasta kvar där i. Låt mig bara... Okej, skit i den då. Ja, men det ser ändå ut som en pasta med lök och svamp och sådär. Varsågoda. Smak, perfekt. Temperatur,
Perfekt. Teknik, smöriga nudlar. Jaja. Så länge temperaturen är okej är det ingen fara om maten har varit på golvet. Nästa recept. Honungssenapshamburgare. Du hade mig vid honung. Vi börjar med en simpel tallrik. Jo, jag sa det att vi... Varför? Ja, häng med du. Nu ska vi se här. Vi behöver hamburgerkött. Där har vi dig. Är det här vad som kallas för ekologiskt? Marinerad i damm. Okej, in med er nu. Jag fick en idé och den idén innehåller en blåslampa. Eller flera stycken. Ge mig en minut. Så där, perfekt ju. Nu sköter det här sig själv. Om Nobelpriset fanns i uppfinningsrik matlagning, ja, då hade jag vunnit alltihop. Krydda lite här också. Vad var det vi skulle göra för någonting? Honungssenapsburgare. Allt jag hörde var sprängd burger. Tänt var det här. Varför slutar alltid min matlagning så här? Nåväl, vi har en kund att servera. Kan jag dra loss skåpsdörren? Kan jag servera skåpsdörren till mina gäster? Tänk dig själv att man beställer en hamburgare men får en bränd skåpsdörr. Vi lägger till en stol också som efterrätt. De får vara noga med att inte bara sätta den i halsen. Och jag har alltid lärt mig att man kör ner en brandsläckare i fritösen innan man gör pommes fritten. Sådär. Oj. Ja, jag får be om ursäkt helt enkelt. Jag visste inte att en brandsläckare var brandfarlig om man friterar den. Men det går emot sig själv. Den ska ju släcka bränder, inte skapa dem. Men vad vet jag? Jag är ingen doktor. Dags för uppläggning. Pommes. Oj, missade lite där. Vänta. Ja, men vad? Pommes. Bröd på med burgaren. Sådär. De får en rå också. Ketchup får vi inte glömma. Bara lite, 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 lite. Okej, nog. De får hela flaskan. Sista brödbiten. Mmm, fantastiskt. Exakt som de ville ha. Den saknar bara senap och honung, förstås. Då kan vi servera. Betyg. De vill inte ha min allkrydda på och inte ketchupen. Pommesen innehöll glasbitar tydligen. Men det ser jag som något positivt. En överraskning liksom. Som ett kinderägg typ. Ja. Temperaturen var bra i alla fall. Nej, nu har jag fått nog av det här köket. Ge mig en minut. Ni vet det gamla ordspråket, om man får sparken från sitt jobb, se då till att jobbet inte finns kvar längre. Ja, det är ett motto jag lever efter i alla fall. Tänt var det här. Ja, innan jag förstör verkligheten själv här, så kanske det är dags att städa upp lite. Hoppas ni har haft roligt i alla fall. Det finns fler galna videos på kanalen, så prenumerera gärna. Om ni vill. Vi ses i nästa video. Jag städar upp lite här så länge.